snart dags för seriepremiär. Vi har haft en hel del matcher här på försäsongen. Stocken, hur tycker du laget känns? Jo, men vi känner väl att vi är där vi vill vara. Och jag tycker träningsmatcher är ju lite så här, ibland lite intetsägande. Men vi har haft ett visst fokus på försäsongsmatcherna. Jag tycker vi har hållit det vi har bestämt. Och sen, men det är svårt att veta var... Och de andra lagen ligger, men vi är i alla fall rätt nöjda, eller jäkligt nöjda med våra försäsong. Vi har två nyförvärv i Brännberger och August Eli där från Island. Hur känns det att ha fått in dem i truppen? Jo, men vi kände väl att vi kanske behövde lite mer energi. Alltså i gruppen, och två gubbar som är beredda att kasta sig framför ett tåg för att vinna. Så vi är väldigt nöjda med deras attityd, och sen är det två duktiga handbollsspelare. Hur om första premiärmatchen i ett derby direkt mot RIK. Det snackas om att det kommer smälla på ordentligt, och det blir att sätta lite hur resten av säsongen ska se ut. Är det lite så man tänker, att det ska liksom bli bra redan från början? Ja, alltså det är ju betydligt enklare om man går ifrån premiären med en seger, men det är en av 32 matcher om man ser helhet, så det är ju, ja. Sen att det blir derby, och det, ja, det brukar väl alltid vara i derbyna lite smågrinigt sådär, men vi vill inte gå in och spela fult eller ska markera och sådär. Vi vill spela tuff och fysisk handboll, och det kommer vi förhoppningsvis göra alla matcher, oavsett om det är rekordmatcher. Du och Anders Eliasson som parhästar på bänken där. Vad har ni som kompletterar varandra som gör att det blir en sån bra kemi mellan er två? Alltså jag tror i grunden så är vi ganska lika. Alltså vi vill vinna. Vi vill att vårt lag ska... Man ska se att vårt lag vill vinna till varje pris. Sen är ju Anders en fantastisk ledare och en stor ledare liksom, som har noll prestige och sådär. Men han är jäkligt bra att ta människor och att se till så att alla mår bra. Medan jag då kanske är mer åt det handbollsbiten hållet. Sådär. Så där tror jag vi är rätt olika. Att han är jäkligt bra, duktig ledare, och jag förhoppningsvis är en ganska bra handbollstränare. Hemmapremiären mot Hammarby den 13 september. Vi hoppas på så mycket folk som möjligt. Har du någon liten extra grej att säga till våra supportrar att de ska komma hit och stötta? Ja, men framförallt så vill vi ju. Vi spelar en publikfriande handboll med ett jäkla engagemang från sista gubbe på bänken till dem ute på banan. Så jag tror att det blir fart och fläkt. Det blir ingen god handboll i år. Ser vi fram emot detta. Lycka till. Tack så mycket.